Jag kollar här, för det kan vara en stor affär på gång. Du är ju pensionär nu. Ja, Bert. Okay. Det är... ringer igen. Ja. Får stänga av den här. Ja, men det går inte, jag jobbar ju. Hallå, Bert. Han har inte tid nu. Hallå. Ja. Har du signalen på? Ja, absolut, jag måste. Jag driver ett företag som är stort som fan, större än det här, Bert. Jag får ta paus. Varför då? Det är telefon. Ja, Bert. Är du med? Jag förstår. Ja. Hallå? Men nu är det bra. När stängde Bert av telefonen en timme sist? Han har aldrig gjort det, Bert. Nej. Stäng av telefonen under hela det här. Ja, jag ska bara svara det här. Ja, du har inte pratat med den nu. Men nej, bra, Bert. Säg det. Jo, men jag... Nu slutar du. Ja, du tar inte den där, för då åker den ut. Ja, bra. Stäng av den. Ja, jag kan göra det. Stäng av ljudet. Fan, vad han är jobbig.